Hej och god morgon på allihopa. Hoppas allt är bra med er. Själv är sjukt bra. Idag så ska jag jobba. Sen efter jobbet så ska jag... Så ska jag åka iväg på kryssning. Det är därför jag har packning med mig också till jobbet. Wow! Nej, men det kommer bli sjukt kul för att nu var det ett tag sedan jag åkte båt. Men vi syns sen. Nu är man klar. Och förlåt att jag inte har vloggat sen i morse. Men jag var så jävla trött i morse så jag orkade inte. Men nu är man klar här och nu är man här på båten. Eller ja, vi kom för ganska länge sedan. Men ja. Och så här ser våran hytt ut. Inte så stort, men det är ändå bra, tycker jag. Men vi hörs lite längre fram. Oh!
För andra gången och vi ska hem. Nej, jag skojar bara. Nej, men vi ska hem och det är jävligt tråkigt. Men just nu sitter vi här i Periskop. Säg hej! Men säg hej då! Nej, jag skojar. Jag skojar. Hej, vlogg. Åh, oh, nej. Vad säger man? Nej, man ser inget. Jo, man ser någonting litet. Ja, men det står hej bloggen, hej alla tittare. Fast det är bara en tittare där på webben. Nej, titta på Periscope. Och om ni inte följer mig där på Periscope så kan ni följa mig. För det kan... Eller jag brukar vara live på Periscope. Så följ mig där. Så, ja. Nu ska jag stänga av så syns vi sen när man är... av båten tror jag. Eller ja, jag vet inte riktigt. Hej, nu är man hemma igen. Och nu ska vi ut på nästa äventyr. Som är i Södertälje. Woho! Ups. Inte skrika framför folk. Nej, nej. Jag vet, jag är konstig. Oh,
så jag var tvungen att skriva en låt och dela med om hans berättelse till alla som jag sjunger för. För att jag vill att vi ska lära känna varandra, vi ska få empati för varandra. Det får vi bara om vi förstår varandra. Så därför vill jag berätta hans historia. Alla pundare, alla alkisar som sitter på bänkar och hamnat snett i livet, egentligen bara små barn som fick en jävligt dålig start i livet. Så vi ser dem som medmänniskor och tack så mycket. Resten av publiken dansar, okej?